publikrekord för kulturutskottet. Inte ens MeToo drog så här mycket folk, kan säga. Åh, fy fan, jag ska snacka. Ja, grattis. Då ska vi se, Knut. Om du vill kan jag hjälpa dig när det är din tur. Men micken är ju på här. Du behöver kaffe. Du behöver kaffe.
på utblick. Ja, det är med stor glädje jag hälsar välkommen till riksdagens första kammarsal och till vårt seminarium om att redovisa resultat. Och jag vill passa på att tacka allihopa som är här idag. Och jag tycker faktiskt att vi kan ge oss själv en applåd inför det här seminariet som har tilldrejt sig rekordintresse. Någonting av svensk rekord åtminstone i riksdagen för kulturutskottet. Så jag tycker vi gör så. Vi kommer att få ta del av olika perspektiv om de utmaningar som finns med att redovisa resultat. Men också vilka möjligheter som erbjuds. Men först så vill jag passa på att så här i inledningen och ge en kortfattade bedömning av vårt arbete i gruppen. Det är enormt givande att som ledamot i kulturutskottet få följa och fatta beslut om all den verksamhet som ryms inom vårt utgiftsområde. Och här finns allt ifrån litteratur och kulturarv till friluftsliv och spelmarknaden. Därför är det också vår lärorikt att i uppföljning och utvärderingsgruppen få utforska resultatredovisningen mer i detalj. Gruppen som har bestått av representanter från samtliga riksdagspartier har studerat underlag från utskottsavdelningens forskning och utvärderingssekretariat och utbytt tankar och frågeställningar. Och vi kan efter avslutat arbete konstaterar att det inte är lätt att beskriva effekter av genomförd politik. Men det går att göra. Som ni kan läsa i rapporten så gjorde kulturutskottet tidigare en uppföljning. Och vi i gruppen välkomnar allt det utvecklingsarbete som pågår som dess och ser förbättringar. Bland annat i form av fler lägesanalyser samt fler och längre tidsserier. Utskottet önskar även en fördjupad dialog med regeringskansliet. Detta led så här 5 år senare fram till beslutet om den här studien. Och när vi startade det här arbetet, då kom gruppen snabbt och intresserade sig för målen. Hur det är formulerade och hur det mäts. Och när det gäller hur målen är formulerade så har även riksdagen ett ansvar. Vissa kulturpolitiska mål är generellt formulerade och ska snarare ses som ett uttryck för intentioner än som specifik uppföljningsbar mål. Gruppen har diskuterat principen om armlängds avstånd och många av målen inom kulturområdet berör dock inte kulturens kvalitet eller konstnärlig frihet. De mål som berör dessa aspekter det kan bedömas av experter för att värna principer och det kommer ju riksrevisor Hanna Lindberg att ta mer om på detta tema. Även om det kan finnas olika uppfattningar om vilka målen ska vara är gruppen överens om att de mål som riksdagen beslutar om ska vara möjlig att följa upp.
Därför går det inte att prata om mål utan att komma in på hur dessa ska mätas. Det vill säga vilka bedömningsgrunder som ska användas. Gruppen menar att fler bedömningsgrunder skulle ge en bättre måluppföljning. Generellt formulerade mål behöver operationaliseras för att kunna följas upp. Och gruppen menar att fler utgiftsområden generellt formulerade mål är möjliga att kvantifiera och tidsätta. Gruppen vill också be regeringen att motivera sin bedömningsgrunder. Det skulle underlätta utskottet och ytterst riksdagens möjligheter att granska regeringens resultatredovisning. På samma sätt önskar gruppen ökad tydlighet. Om regeringen bedömer att insatser har bidragit sig till att målen uppfylls helt eller delvis. Om ett mål bedöms vara delvis uppfyllt så vill gruppen se en större tydlighet om vilka delar av mål som inte anses vara uppfyllt. Och ibland känns det ungefär som Winston Churchill uttryckte. Framgång består av att gå från misslyckande till misslyckande utan förlust av entusiasm. Gruppen ser en fortsatt förbättringspotential i hur regeringen redovisar resultat i riksdagen. Och vi vill framhålla verksamhetslogik som en metod för att utveckla resultatredovisningen. En tillämpning av logiken kan tydliggöra var glappen finns i redovisningen och hur dessa kan överbryggas. Metoden kan bidra till att få ihop helheten där det resultat som uppnås med hjälp av olika insatser ställs i fokus. På så sätt så kan vi komma ett steg närmare och beskriva effekter utav genomförd politik. En kan ta en värmlänning från Värmland, men inte Värmland ur en värmlänning. Så jag hoppas att ni har förstått någonting utav det jag har sagt. Det här är en kort exposé över gruppens arbete och mest central bedömningar. Och dagens seminarium ska ses som en kick-off för ett viktigt arbete som vi gärna vill fortsätta i samarbete med regeringen och regeringskansliet. Och jag hoppas att dagens seminarium kan inspirera fler, både avnämnare och mottagare, till att djupdyka i sin resultatredovisning för ett helt ny perspektiv på målformulering och mätmetoder. Och avslutningsvis så vill jag tacka mina riksdagskollegor, men framförallt tjänstemännen som har möjliggjort denna rapport. Tack ska ni ha. Stort tack till Lars Meijer Larsson som har lett den här utvärderingsgruppen, ledamot för Socialdemokraterna i kulturutskottet. Nu börjar vi med en mycket intressant och givande genomgång av rapporten. Många av er har säkert redan bläddrat i den, några av er har till och med läst den. Och nu ska vi få en snabb genomgång av innehållet av Anna Wagman Koring som har varit en av dem som har jobbat mest med det här. Varsågod. Ja. Just det, jag ska säga att jag har gjort det här tillsammans med min kollega Madeleine Nyman. Och vi kommer båda från utvärderings- och forskningssekretariatet här i riksdagen. Tack så mycket för att jag får komma och berätta om rapporten. Ja, regeringens resultatredovisning, det är en del av resultatstyrningen som infördes i Sverige från slutet av 80-talet. Och då innebär det att enligt budgetlagen så ska regeringen redovisa resultat i budgetpropositionen varje år. Och riksdagen följer upp de här resultaten som en del av budgetberedningen så att säga. Och resultatredovisningen innebär att regeringen redovisar vilka riksdagsbundna mål som finns på ett område och hur man tänker mäta dem. Det är det som i det här sammanhanget kallas bedömningsgrunder. Och regeringen ska också redovisa vilka insatser man har gjort och vilka resultat man kan se. Och också då bedöma i vilken mån man tycker att de mål som finns har nåtts. Och det som är roligt är att ambitionsnivån har höjts de senaste åren. Både från regeringens sida men också från utskottens sida vad det gäller de ömsesidiga uppdragen inom det här området. Ja, utgiftsområde 17, det är ju kulturutskottets utgiftsområde. Där görs det 17 separata och en gemensam resultatredovisning. Utgiftsområde 17 är ett ganska brett och spretigt område. I den vänstra kolumnen ser ni det som kallas kulturområden och i den högra är övriga områden som hör till utgiftsområdet. Det är också ett område där det finns väldigt många mål, det finns många olika anslag och det hör många myndigheter och andra stiftelser och liknande till området.
Och då kan man ju fråga sig, vad ska man ställa för krav på sådana här resultatredovisningar? Ja, då går man tillbaka till budgetlagen och ser vad den säger. Men vi tittade också på vad finansutskottet och kulturutskottet har uttryckt för önskemål. Och finansutskottet har ju ansvar, så att säga, som är ansvarigt utskott för ekonomisk styrning. Så det är därför det är relevant att titta på vad de har uttalat sig om. Och här är lite av det som, det finns ju fler kriterier så att säga, men det här är lite av det som vi har utgått från i rapporten. Och kulturutskottet har särskilt lyft fram då att man önskar fler indikatorer och fler tidsserier och också ökad läsbarhet och ökad jämförbarhet. Och då är det både då mellan de här 17 områdena sinsemellan så att man kan jämföra dem, men också jämförbarhet över tid. Och som Lars nämnde så använder vi verksamhetslogiken som en metod för att titta hur de här var upplagda. Och gruppen valde att göra två delundersökningar. Dels att titta på alla resultatredovisningar som har gjorts då mellan 2015 och 2019 för att se utvecklingen över tid. Men också tre delundersökningar där vi fördjupade studien. Och det var då inom litteratur och läsfrämjande, kulturmiljö och film. Och vi använde då, som nämndes, det Ekonomistyrningsverket som har formulerat den här verksamhetslogiken. Och vi använde en del av verksamhetslogiken som är just användbar för resultatredovisningar. Och då är det då att man tittar på målen för området, hur man väljer bedömningsgrunder, hur man redovisar insatser och resultat kopplade till de bedömningsgrunderna och också hur man gör en bedömning av måluppfyllelsen. Nu tänkte jag att vi tar oss igenom de här fyra stegen och ser vad rapporten kom fram till. Ibland säger många att kulturpolitiska mål inte går att följa upp för de är visionära eller flummiga eller utopiska. Eller också så berörs de av principen om armlängds avstånd. Och då ville vi titta på hur målen är formulerade inom det här området. Det finns ju väldigt många mål som jag nämnde tidigare. Så det gick vi igenom och kunde se att det finns väldigt olika sorters mål. De är väldigt olika formulerade. Och visst är det så att en del är utopiska eller lite flummigt formulerade och svårare att följa upp och mäta. Men vi kunde också se att många mål är kvantifierbara och operationaliseringsbara redan idag. Och här är tre exempel på mål inom det här utgiftsområdet som vi bedömer som uppföljningsbara som de står idag. Det första är från de nationella kulturpolitiska målen och säger då att kulturpolitiken ska främja internationellt och interkulturellt utbyte och samverkan. Det menar vi skulle gå att operationalisera och mäta redan idag. Det andra målet är från litteratur och läsfrämjande. Statens insatser ska syfta till att läsförmågan förbättras jämfört med idag och att fler än idag regelbundet tar del av både fack- och skönlitteratur. Och där är det ju så att vi kan mäta läsförmågan och vi kan mäta hur många som tar del av fack- och skönlitteratur. Och vi har också ett utgångsläge, det står ju idag i målet. Och idag, i det här fallet, var december 2013 när riksdagen fattade beslut om det här målet. Vi har nya filmpolitiska mål, de antogs 2016. Och ett av de målen är svensk film sprids allt mer utomlands. Och det skulle också kunna gå att operationalisera. Och vi kan ta utgångspunkt i att det ska jämföras med 2016. Ja, bedömningsgrunderna då? Här är inte avsikten att ni ska kunna läsa allt som står, men vi jobbade med olika bilder för att kunna se kopplingen mellan mål och bedömningsgrunder. Så poängen med den här bilden är att se att i den vänstra kolumnen så finns kulturpolitiska mål, det är de nationella målen och främjande målen. Och i den högra kolumnen är det bedömningsgrunder. Och så tittade vi om det fanns bedömningsgrunder som kopplade till alla mål, så att säga. För har man inget sätt att mäta ett mål så är det svårt att komma fram till ett resultat. Och som ni ser så finns det då inte bedömningsgrunder till alla mål, vilket vi kunde komma fram till på det här sättet. Vi såg också att det används få indikatorer inom det här området. Det var bara 3 av 17 områden som använde regelrätta indikatorer, vilket är jämförelsevis lite.
Vi såg också att det skulle kunna gå att använda andra bedömningsgrunder än de man har. Det finns mycket bra officiell statistik inom området bibliotek och tillgängliga medier. Den finns med långa tidsserier, så det skulle vara möjligt att använda. Det finns också utmärkta kulturvaneundersökningar som skulle kunna svara på målet om att alla har rätt att delta i kulturlivet. Som undersökningen och SCB:s ULF-undersökningar till exempel. Och de är bra, de är uppdelade på kön, ålder, svensk eller utländsk bakgrund, bostadsort, utbildningsnivå och så vidare. Och det är också långa tidsserier, så att det skulle kunna vara användbart material. Och redovisningar av insatser och resultat. Där såg vi att många bedömningsgrunder redovisas, vilket är bra. Vi kunde däremot se att bedömningsgrunden tillgänglighet knappt redovisades alls. Vi kunde också se att det fortfarande är mycket insatser som redovisas, alltså till exempel vad en myndighet har gjort, men i mindre mån resultat av det arbetet. Och så bedömning av måluppfyllelse. Det görs bedömningar av vissa mål, men det görs inte bedömningar av alla mål. Och en vanligt återkommande formulering är insatser har bidragit till målet. Och det är en svårtolkad mening. Det är svårt att se om man ska tolka den som att målet har nåtts och att statens insatser har bidragit till det. Eller om det bara är så att insatserna har bidragit i rätt riktning mot ökad måluppfyllelse. En annan formulering är insatser är viktiga. Och det kan ju inte betraktas som en målbedömning. Det gjordes endast en regelrätt eller systematisk uppföljning av målen, och det var inom friluftslivspolitiken. Och med det menas så en systematisk, därför att man tittade på alla de 10 delmål som finns och man gör också en bedömning av i vilken mån målen fylls. Inte bara svart eller vitt, utan här är det delvis uppfyllt eller vi är på rätt väg eller här är det inte alls uppfyllt. Och som jag nämnde finns det en gemensam resultatredovisning för hela området. Och vad den hade funktion var svårt att se. Det var svårt att se om den var detsamma som summan av de 17 delresultatredovisningarna eller om den hade en egen status. Så det finns en del kvar att göra för att det här utgiftsområdet ska leva upp till verksamhetslogiken, och det finns förbättringsområden. Men det finns också många goda exempel som vi lyfter fram i rapporten. Inom ungdomspolitiken till exempel så använder man indikatorer och man gör en bra lägesbeskrivning. Och likaså inom teater, dans och musik till exempel så görs en bra inledande lägesbeskrivning där man får en bra bild av hur området utvecklas. Och gör man på det sättet så får riksdagen ett bra underlag att fatta beslut, att bedöma åt vilket håll utvecklingen går, och också ett bra underlag för att fatta beslut om kommande anslagsfördelning. Tack! Tack så mycket, Anna. Då lämnar vi ordet till riksrevisor Helena Lindberg för ett perspektiv på detta. Tack så mycket, herr ordförande, ärade riksdagsledamöter, mina damer och herrar. Stort tack för inbjudan. Det är väldigt roligt att få vara här och tala om det här viktiga temat. Och dela lite av Riksrevisionens synpunkter och tankar om principen om armlängds avstånd. Kulturområdet utmärker sig ju i vissa förvaltningspolitiska och styrningsmässiga avseenden genom att det både består av många små myndigheter, många olika verksamhetsformer, till exempel stiftelser, statliga bolag, ekonomiska, ideella föreningar och många politiska mål som vi just hörde. Vilket inte minst då framgår av er rapport här. Sen brukar man ju också säga att kulturområdet utmärks av en ovanligt stark autonominorm. Den så kallade principen om armlängds avstånd. Tidigt i våras så publicerade vi en granskningsrapport. Det är den här, ni ser den på bilden där uppe. Konsten att styra, regeringens styrning av kulturområdets institutioner. Där vi försökte
kartlägga, klarlägga om regeringens styrning inom kulturområdet lever upp till de kriterier som riksdagen har ställt upp för styrning utav statliga verksamheter. Och utgångspunkten här för vår del var finansutskottets betänkande med anledning av 2010 års förvaltningspolitiska proposition som säger att styrningen bör vara tydlig, inriktad mot verksamheternas resultat, verksamhetsanpassad och ha ett medborgarperspektiv. Av betänkandet framgår också att regeringskansliets arbete med regeringens styrning bör bedrivas strategiskt. Så hur väl stämde då styrningen överens med det som riksdagen hade uttalat? Ja, på ett övergripande plan så kan vi slå fast att vi kom fram till helt enkelt att regeringens styrning har blivit tydligare och mer resultatinriktad. Att den präglas av långsiktighet men att den inte är tillräckligt anpassad till institutionernas olika verksamhetsformer. Hur kunde vi dra de här slutsatserna då? Jo, granskningen visar att kulturinstitutionerna, både myndigheter och andra verksamhetsformer, uppfattar den finansiella styrningen som ändamålsenlig. De anser att den årliga dialogen med Kulturdepartementet är ett viktigt forum för att både få och ge återkoppling. Och institutionerna anser också att Kulturdepartementet uppfyller behovet av tillgänglighet, kompetens och kontinuitet i kontakterna. Och i granskningen så framträder också en tydlig medvetenhet om skillnaden mellan formell styrning och informella kontakter. Där uppger kulturinstitutionerna också samfällt att de inte alls upplever någon som helst risk för otillbörlig styrning i kontakterna med departementet. Och på Kulturdepartementet finns också goda och välkända rutiner för hanteringen av både sakfrågor och institutioner. Det finns också en god dokumentation av kontakterna som inte bara utgör en värdefull kunskapsresurs och sörjer för kontinuiteten inom departementet utan också möjliggör en god insyn för granskaren. Kulturdepartementet utövar dessutom en aktiv förvaltning av områdets institutioner. Under den studerade perioden så har det genomförts flera olika utredningar av omprövande karaktär inom kulturområdet som i flera fall har lett till organisationsförändringar. Så, regeringens styrning av kulturområdet har alltså utvecklats i en positiv riktning vad gäller tydlighet, resultatinriktning och långsiktighet. Riktigt lika långt har man då inte kommit i anpassningen till institutionernas olika verksamhetsformer. Ett exempel på det är att bolag och stiftelser inom området i allt för stor utsträckning styrs som om de vore myndigheter. Och detta är särskilt påtagligt när det gäller regeringens årliga beslut om bidrag till bolag och stiftelser. Den formella ägarstyrningen av statliga bolag sker ju på bolagsstämman och stiftelser måste ju följa sina stadgar, stiftelseförordnandet. Bolagen kan därmed inte styras genom bidragsbeslut av regleringsbrevsliknande karaktär och stiftelserna kan inte ta emot regleringsbrev som riskerar att stå i strid med stadgarna. Så det här behöver tydliggöras. Hur är det då med principen om armlängds avstånd? Hur annorlunda är kulturområdet egentligen jämfört med andra politikområden? Och är styrning överhuvudtaget möjlig och önskvärd på det här området? Till att börja med så är det viktigt att konstatera att principen om armlängds avstånd är en slags praxis som har vuxit fram faktiskt inom olika politikområden. Men kulturpolitiken är kanske det område där den oftast nämns. Men den brukar också betraktas som en grundläggande förutsättning inom politiken för forskning, högre utbildning, folkbildning, idrott, medier och så vidare. Det är alltså inte fråga om någon lagfäst eller på något annat sätt kodifierad rättighet utan just en fråga om en princip vars innebörd kan sägas ha förhandlats fram i demokratiska samhällen under efterkrigstiden.
Inom kulturpolitiken har principen om armlängds avstånd kommit att förstås som en slags tyst överenskommelse om att politikens roll är att garantera konstens och kulturens frihet utan att styra eller på andra sätt försöka påverka dess innehåll. Politiken ska alltså skapa förutsättningar för ett dynamiskt, kreativt och utmanande kulturliv, medan beslut om konstens innehåll och bedömningar av dess kvalitet och näraliggande begrepp som till exempel utveckling och förnyelse ska göras av sakkunniga inom området. Hur fungerar då den här armlängdsavståndprincipen i praktiken inom kulturpolitiken? Ja, vi fann inom ramen för vår granskning att principen om armlängds avstånd är mycket välkänd av såväl kulturdepartementet som kulturinstitutionernas företrädare. Vi kan också konstatera att kulturområdet inte verkar vara så annorlunda jämfört med andra politikområden. Så annorlunda som det ibland faktiskt utmålas. Snarare kan armlängdsprincipen i form av en tydlig rollskillnad mellan politik och förvaltning sägs vara en gemensam utgångspunkt för den svenska förvaltningsmodellen. Och det leder oss till en slutsats, nämligen att styrning både är möjlig och önskvärd inom kulturområdet. Principen om armlängds avstånd är viktig, men den får inte användas som en ursäkt för att avstå från styrning. Tvärtom är det politikens ansvar att skapa så goda förutsättningar som möjligt för ett aktivt och levande kulturliv. Och det ansvaret kräver både kunskap och mod utav politiska beslutsfattare. Så bara lite avslutningsvis om regeringens och myndigheternas resultatredovisningar. Hur väl fungerar resultatredovisningen i kulturpolitiken? Att till en början så vill jag bara vara tydlig med att vi granskar inte regeringens resultatredovisning inom Riksrevisionen. Däremot så granskar vi myndigheternas resultatredovisningar i samband med den årliga revisionen när vi tittar på årsredovisningarna. Och baserat på den granskningen är våra erfarenheter att det är lättare att bedöma resultaten om målen är tydligt beskrivna och konkreta. Till exempel så är det svårt att bedöma resultat vad gäller mål om främjande. Så för att man ska kunna göra en revision av redovisade resultat som är kopplade till målen så bör de vara mätbara med tydliga indikatorer och gärna också tidsbestämda. Dessutom så ser vi att det kan vara värdefullt att ställa konkreta återrapporteringskrav vad gäller sån information som är intressant för styrning och uppföljning av verksamheten. Något som vi har noterat är att flera utav de bedömningsgrunder som regeringen valt att rapportera till riksdagen återspeglas i mål till enskilda myndigheter. Däremot så är återrapporteringskraven inte alltid logiskt kopplade till målen. Och det innebär att det inte alltid går att koppla informationen i regeringens resultatrapportering till de årsredovisningar som vi har granskat. Men vi tror att den nyligen beslutade förändringen i förordningen om årsredovisning och budgetunderlag kan leda till ökade analyser av måluppfyllelse hos myndigheterna, vilket i sin tur kommer att ge regeringen förutsättningar att lämna en resultatredovisning till riksdagen av god kvalitet. För en mer enhetlig och kvalitativ analys av myndigheterna krävs dock att regeringen tydliggör mål och återrapporteringskrav, om än med beaktande av principen om armlängds avstånd. Tack för ordet, herr ordförande. Tackar vi riksrevisorn för detta och lämnar åt till Roger Blomgren från Högskolan i Borås som ska tala om att mäta mål. Varsågod, Roger. Ja, hej, jag heter då Roger Blomgren och jag jobbar som professor på Bibliotekshögskolan i Borås och jag har en tjänst med inriktning mot kulturpolitik. Det är inte många som håller på med kulturpolitisk forskning i Sverige, men där har vi ett litet centrum i alla fall där vi är några få som kämpar med den här frågan. Och det heter då Kulturpolitiskt centrum. Lägg gärna det på minnet där för att göra lite reklam för det centret här också när jag samtidigt är här.
när jag har... Jag kommer att prata lite grann om mål, men jag kommer att sätta det i någon form av exposé till den övriga forskningen som jag har hållit på med när det gäller kulturpolitisk forskning under en ganska lång tid nu, från i precis 98 när jag genomled min avhandling Staten och filmen, som handlar om svensk filmpolitik, som också var styrd mycket om mål. Men det handlade ju om mål om... Det började 1911, men då var målet att stoppa så här, de onda kommersiella krafterna, till att kulturpolitiken skulle nu, eller filmpolitiken skulle ta kulturpolitikens mål att främja kvaliteten. Så det är en ganska intressant historia om man vill se på ett kulturområdes mål, från att vara mer utdömt som ett farligt område till ett kulturellt värdefullt område. Sen har jag också fortsatt med de här målen och studerat den regionala filmpolitiken, framförallt då Film i Västs success som de gjorde, hur och på vilket sätt de lyckades få pengar till sin filmproduktionscenter där. Ostyrbara pastoratet tillsammans med min hustru gjorde vi det en gång, där vi skulle studera hur problemet med teaterpolitiken i Sverige, att få Dramaten och Operan att turnera. Det har varit en sån där följetong sedan långt tillbaks i historien. Men nu har man gett upp helt och hållet. Och Riksteatern, att de skulle turnera i mera teaterlösa län, det var också ett problem. Samtidigt som man skulle arbeta med att få mer andra grupper, nya grupper till teatrarna. Problemet har ju inte varit där då, målen i sig, utan målet. Det blir problem i kulturpolitiken när mål ska operationaliseras. Så det var på den bågen här som jag med kommer nog att sätta det jag kommer att prata om här med. Sen, ja, regional kulturpolitik har också varit med en hel del forskningsprojekt om. Vi har varit med min kollega Jenny Johannesson och studerat kultursamverkansmodellen. Också ett jätteintressant område för målkonflikter mellan dels statliga mål, mellan regioners mål, mellan kommuners mål, mellan kulturlivets mål, som allihopa där på något sätt ska försöka samverka i någon form av enig kulturplan. Men det är en intressant maktkamp mellan målen. Social engineering har jag också tittat på lite grann, och det har handlat mer om när kulturpolitiken syftar till att nå andra mål än generella, så här vanliga kulturpolitiska mål. Att höja kvaliteten eller att få medborgarna att gå på kultur exempelvis. Det benämnde jag mer som impactmål, att kulturen ska leda till någonting mer. Har du gått på kultur på något sätt, om du läser en god bok så blir du friskare. Du blir mer demokratisk. Samhället kan utvecklas ekonomiskt om man satsar på kultur. Och det är också ett sånt där litet dilemma med mål som hur och på vilket sätt ska man mäta och hitta indikatorer där. Ja, och sen håll på med det här Skapande skola med, kommer också nämna det här, och The Institutions Goes Digital. Det handlar om digitaliseringen, också ett intressant område när det gäller målen i Sverige. Håller kulturlivet på, eller Kultursverige på, och blivit omsprungna av vad som händer i verkligheten nu med så att säga digitaliseringens roll för kulturpolitiken, kulturaktiva, framförallt ungdomarna idag. Målens roll. Vad jag kan säga här då, att för mig då så handlar det inte bara om uppföljningsbarheten eller att identifiera lämpliga indikatorer eller en teknisk fråga. Här kanske jag är lite mer cynisk på det sättet. Jag tror på möjligheten givetvis att mäta. De här exemplen som visar sig på tre mål, det var mycket så att säga mätbara mål som det går att hitta siffror på och indikatorer på. Men ett problem då med kulturpolitikens mål, eller det behöver inte vara ett problem egentligen, det är att ett är att de har fungerar mest som en symbolkaraktär. Alltså det är någonting gott man kommer överens om. Exempelvis det är att man ska främja allas möjlighet till kulturupplevelse och bildning och till att utveckla sina skapande förmågor. Det är ju ingen som är emot sånt mål. Alla kan enas. Det är mer för att legitimera sektorn som sådan att vi gör någonting gott. Det går alltså inte att mäta. Sen finns det andra typer av mål som dels som politiska symbolmål. Ett exempel är ju kampen mot kommersialismens negativa verkningar som var med 74. Togs bort 96 av den borgerliga majoriteten då i kulturutredningen. Men Socialdemokraterna fick in det igen i slutändan där, att det skulle vara kvar. Och det kan man väl säga, det är också sån här typexempel på symboliskt mål. Det är ingen som tror egentligen på att det går att bekämpa kommersialismen i Sverige med inom kulturpolitikens ram. Men det är en politisk markering. Ett annat exempel på detta, det är när den senaste kulturpolitiska utredningen inte nämnde kvalitet i förslaget.
Då blev det också liv, men då var det en annan typ av symbolkaraktär. Då var det den konstnärliga organisationerna som protesterade att vi måste ha med kvalitet i de kulturpolitiska målen. För det är viktigt för den, så att säga, för den konstnärliga idén generellt sett. Sen om det har någon betydelse eller inte, om kvalitetsmålet är med där eller inte. Det är en empirisk fråga i sig. Nästa problem här då, att målen i sig, då, det kan ju vara att man har mål som är omöjliga att uppnå. De är rent av utopiska mål. Det nämndes här också inledningsvis att målen kan vara så. Ett sånt där mål som jag brukar ta fram som ett exempel på detta, det är det som ibland då kallas jämlikhetsmålen. Att, ja, det är väl ungefär att bredda allas möjligheter till kulturupplevelser. Det målet i sig, det är ju ett riktigt havererat mål i svensk kulturpolitik. Det är ungefär samma grupper nu som det var på 1960-talet och Harald Svene studerade om deltagarna och vem som gick då på, så att säga, det som kallades finkultur, teater, opera med mera. Då visade det sig framförallt att det var över- och medelklass i de storstäderna som besökte de här institutionerna. Det ser ungefär likadant ut idag. Trots att man under många år satsat ett antal miljoner på olika projekt att bredda deltagande, så har inte det hjälpt. Och det kan man väl säga, hade det varit inom något annat politikområde, så hade det säkert varit någon form av haverikommission tillsatt, att man inte har uppnått de mest centrala målen för sin verksamhet. Harry Schein, han hade ett bra knep för detta, för han såg ju främst att det här var ju ett mer semantiskt problem. Man kallade inte demokratisk kulturpolitik i den bemärkelsen att alla ska gå på det då som anses vara god kultur. Man borde ersätta det med kulturpolitik i en demokrati istället. Då löser man det. Eftersom det är ändå utopiskt. Han sa att vi har ju ingen demokratisk försvarspolitik. Men inom det här området är det specifikt markerat att man ska ha en demokratisk kulturpolitik. En tredje grund här, det handlar ju då att de här vidgande målen som finns, eller främjande målen, de kanske redan är uppnådda i Sverige idag. Men kanske inte då främst som ett resultat av kulturpolitiska reformer. I och med digitaliseringen, den har inneburit att fler än någonsin ser på film, man läser på nätet, man läser e-böcker, man hör på musik, man lägger fram egna framträdanden på YouTube, man tittar på andras framträdanden där. Det här begreppet prosumer har idag blivit då vanligt för att fånga detta. Det finns ingen identifierad producentroll och konsumentroll, utan alla är med och skapar samtidigt där. Det är ju det här att kulturpolitiken finns idag på en mobiltelefon i princip. Va? Det är ju inte det att folk inte är då i sig då aktiva i sig, men det är svårt att mäta det här, för eftersom de finns inte inom det som är, så att säga, kulturpolitiska mätare, till vilken grad kulturpolitiska insatser har lett till de här målen eller till det här deltagandet som finns då i och med digitaliseringen. Det nämns också begrepp som vita fläckar på Kultursverige. Det är områden där inte den offentliga kulturen når ut. Men folk kanske är väldigt aktiva där genom andra typer av kultur som inte är, så att säga, offentligt finansierad från statens roll. Men det vet vi ingenting om där. Och det skulle också vara intressant att undersöka. Vad gör folk ute i obygden där? Impactmål. Jag nämnde det inledningsvis här att det är sådana här mål då som jag benämner att kulturkonsumtionen ska leda till att andra mål uppnås som inte framförallt är kulturpolitiska mål. Och det är det jag benämnde lite grann i en artikel jag skrev om social ingenjörskonst. Alltså att med kulturens hjälp omstöpa människor. Alltså det är nu lite hårdraget här. Att både fysiskt och psykiskt. Och att på något sätt förbättra samhällen. Vanligtvis är det då att kulturen leder till ekonomisk tillväxt. Det leder till social hållbarhet. Vi ska bli mer demokratiska människor. De sjuka ska bli friskare. Och här finns ju då gigantiska mätproblem om man ska mäta de här typen av mål. Och att föra i hamn att det är just läsningen som gjorde folk friskare. Dels kan man ju bli sjukare, det vet vi inte. Det är ju en empirisk fråga. Satsningen på ekonomin kan göra att kommunens ekonomi, alltså satsningen på kulturell verksamhet, kan ju teoretiskt sett innebära att kommunens ekonomi blir sämre. Men en vanlig utgångspunkt när man ska studera den här typen av mål är ju att dessa mål är, så att säga, på förhand bestämda, det som kallas axiomatiska värden. Det handlar inte om tillväxt, om det blir mer tillväxt eller om vi blir friskare, utan hur mycket friskare vi blir. Så här finns det ju då ett dilemma i de här typen av mål, men framförallt att det är ett dilemma när man ska mäta de här målen. Ett annat problem
handlar om vilka mål som ska vara i fokus. Vad händer när två olika mål krockar i en reform? Vem ska bestämma som är det centrala målen här? Jag var med en kollega, Katja Lindqvist, på Lunds universitet. Vi gjorde en liten studie kring statsbidragets skapande skola. Och ett problem med det som vi uppfattade när vi intervjuade aktörer där, det är att det fanns två övergripande mål där i den reformen. Det första då, det är att kulturella och konstnärliga uttryck långsiktigt integreras i förskoleklass och grundskolans årskurs 1-9 med utgångspunkt i kulturuppdraget. Och då är det alltså från skolans kulturuppdrag. Men ett annat mål var att öka den professionella kulturverksamheten för och med eleverna så att tillgång till kulturens alla uttrycksformer och möjlighet till eget skapande ökar. Alltså det andra målet här betonar att det handlar om att på något sätt stödja professionella kulturverksamheten. Och här blev ju då, ska skolan självständigt bestämma vilken kultur och konst som ska köpas in? Eller är målet med reformen att engagera Sveriges professionella konstnärer? Och jag vet inte om det debatteras om det idag, men här är ju ett mål med mer skolpolitiska intentioner, kulturpolitiska och arbetsmarknadspolitiska intentioner här. Det blir en tolkningsstrid, vilket som var reformens egentliga intentioner och mål. Och här är det också ett dilemma, speciellt mellan när man ska ha gemensamma projekt mellan olika politikområden. Vilket politikområde ska bestämma vilket som är det så att säga övergripande målet? Vi har det som kallas flernivåstyrningens dilemma. Det innebär ju egentligen att nationella målen igen ska styras. Men det är både så att säga regioner och kommuner som man kan se då som egna små stater egentligen. Med kommunalt självstyre som styr oftast den kommunala verksamheten, den kulturella verksamheten inom det här området. Det finns få lagstiftningar här. Och då gäller det att ha med alla de här på tåget. Det här är inte så att säga osjälvständiga aktörer, regioner och kommuner här. Och det här har också varit ett mål, en intressant konfliktmål i svensk kulturpolitik sedan 1974. Där ett av målen var att decentraliseringsmålet skulle framhävas, där stor makt ges till regionerna, att de ska vara i fokus. Eller då krockat med det statliga jämlikhetsmålet, samma kulturpolitik i hela Sverige. Och här är upplagt för konflikter. I teaterpolitikens nätverk skriver bland annat om det och även i forskning jag tittar på när det gäller kultursamverkansmodellen. Portföljmodellen som det kallades, det var ju det ursprungliga förslaget i kulturutredningen var ju att ge regionerna så stor makt som möjligt att göra sina egna prioriteringar. Men slutresultatet blev ju ändå här att när det skrevs om att det stärkte egentligen nästan mer kulturrådets makt att besluta om regionerna och deras kulturpolitik. Det upplevdes från den regionala sidan i och med då att man fick pengar om man uppfyllde de här statliga intentionerna. Mål kan vara sönder. En sista sak här, så ska jag inte. Staten, sen finns det ju det här också frågar kring att det är sönderkompromissade mål. Alla ska vara med. Kultursamverkansmodellen är ett klart exempel på detta. Regionerna ska in med en kulturplan och man ska komma överens om mål och vad man ska prioritera på den regionala nivån. Och då ska man samverka både med alla kommuner i sig, vilket kan ha många skilda. De har storlekar, olika förutsättningar att vara med i sån här modell och det regionala kulturlivet. Och det innebär ju att man får på något sätt hitta gemensamma nämnare för att komma överens. Och då blir det också sådana här allmänna mål i sig. Och det jag har slutat med när vi har tittat på kultursamverkansmodellerna, det har inte förändrats den regionala kulturpolitiken. Det är innehållsmässigt sett, det är samma verksamheter som får pengar idag som fick pengar tidigare. Alltså det är de här stora institutionerna. Det mest de språkliga förändringar. Och det kan ju ha att göra med också då att man ska vara gemensamt om en kulturplan. Och det i sig kan då förklaras att det här inte är då ett område där det är stor kulturpolitisk strid mellan det här. Va? Det är då det är lättare att komma överens. Ja, jag tänkte prata om armlängds avstånd, men det har vi redan hört här. Det kan hända att du får en fråga om det senare i frågestunden. Absolut. Tack för tipset. Ja, men det är väl det här. Men vad som jag nämnde tidigare här, det är ju också en förmåga här att för att kunna mäta de här målen så ska de på något sätt vara operationaliserbara. Och det tror jag är den enda lösningen. Mät output. Vad händer med hur många går på teatern? Det gjorde man förr. Då var det inte så komplicerat med alla de här impactmålen. Om man blev friskare, om man blev sjukare eller demokratiskare. Det är ett råd.
Stort tack till Roger Blomgren. Och som sagt så kommer vi att avsluta sen med lite frågestund från utskottets ledamöter. Och då kan de ju till exempel rikta en till Roger så han får utveckla det senaste också. Tack så mycket. Och vi lämnar till Knut Weibull från Riksantikvarieämbetet. Varsågod. Tack så mycket. Tackar ordförande, ärade riksdagsledamöter, övriga deltagare och kollegor. Jag ska göra ett nedslag i hur det här är för myndigheterna egentligen att hantera det här. Och jag tar som exempel här de här fyra kulturmiljömålen som finns. De kan man, när man läser den här resultatuppföljningen, klassificera på olika sätt. Jag hör Roger Blomgren säga andra saker, men man kan nog konstatera att de är lite komplexa. De är inte gjorda för uppföljning helt enkelt. Och inte minst är det så att vår möjlighet, Riksantikvarieämbetets möjlighet att påverka uppfyllnaden av de här målen är, ja, lite för liten skulle man kunna säga om man är på det humöret. Det vill säga det är väldigt många andra aktörer i många andra politikområden som är inblandade. Det var Naturvårdsverket, Havs- och vattenmyndigheten, vad Trafikverket och andra gör har stor betydelse. Kommunerna är inte minst intressanta i sammanhanget. Och då talar jag framförallt om mål 1 och 4. Det vill säga det som handlar om kulturmiljön och att kulturmiljön tas tillvara i samhällsutvecklingen. Kommunerna har stor betydelse, de har ju planmonopol, de som faktiskt ska realisera de riksintressen som staten pekar ut. Och i nästa skede är det egentligen länsstyrelsen som ska se till att man faktiskt gör det. Och vår roll, Riksantikvarieämbetets roll som nationell myndighet, ja, det handlar väldigt mycket om att tillhandahålla information. Vi har några få verktyg i vår verktygslåda. Vi beslutar riksintressen. Men de är ofta beredda. Det är länsstyrelsen som har tagit fram dem så att säga. Så att i stor utsträckning finns ju makten någon annanstans. Och det kan man säga, det skapar en svårighet att tala om vad vi gör som egentligen påverkar saker och ting, naturligtvis. När vi inrättade, gjorde om vårt styrsystem och inrättade verksamhetsområden som var liksom lite avdelningsövergripande i myndigheten, inte var rent stuprörsartade efter den organisation vi hade. Vilket är nödvändigt för att man ska skapa någon typ av samverkan mot gemensamma mål i myndigheten. Då funderade vi på att använda de här kulturmiljömålen som indelningsgrund. Det var väldigt bra att vi inte gjorde det, för de beskriver inte vår verksamhet kan man säga. Det funkade helt enkelt inte. Vi prövade en liten stund och insåg att nej, det här går inte. Utan de ser ut så här istället. Det är kulturarv och samhälle där det handlar om att se till att andra faktiskt tar tillvara kulturmiljön i sin verksamhet. Det handlar om information och kunskap. Det är en väldigt stor del som ligger i det. Att se till att det finns så alla möjliga kan ta del av dem och anpassa det efter de behov som finns. Regler och bidrag. Det handlar om vilken verktygslåda vi har när det handlar om att dela ut pengar och det regelverk vi har. Och sen är Kulturarvscentrum som är det senaste. De kopplar ju inte riktigt direkt till målen, men de kopplar på det här sättet. Jag tänkte inte fördjupa mig väldigt mycket i den här bilden. Jag hade lite svårt när jag åkte på tunnelbanan här hit för att se hur går de här pilarna egentligen. Man kan konstatera att alla våra verksamhetsområden utom Kulturarvscentrum kopplat till alla fyra kulturmiljömålen. Och jag tänker inte ge mig in i på vilket sätt de gör det. Men det visar att vi har sett till att vi har mål på de här som faktiskt speglar kulturmiljömålen. Och hur jobbar vi med det här? Vi försöker, det är ju årsredovisning vi använder för att redovisa till regeringen, som regeringen kan använda för att redovisa till riksdagen naturligtvis. Och vi har ju ett ganska stort fokus på insatser och prestationer och de mål vi har i vårt styrsystem. Däremot kan man säga att kopplingen till effekterna när det gäller kulturmiljömålen, vad vi gör som har effekt på dem, bättre mot dem, den är inte alltid lika tydlig. Och jag har roat mig med att läsa vår senaste årsredovisning här. Den var lite bättre än jag mindes faktiskt, men jag ser att det finns en viss utvecklingspotential kan jag säga. Det förs en hel del resonemang som rör resultat och effekter, men som sagt, det är inte tydligt att kulturmiljömålen är det som är fokus för uppmärksamheten i den här redovisningen. Men här finns en hel del att hämta i den här årsredovisningen då, som faktiskt regeringen kan använda för sin resultatredovisning, det kan man se. Det finns en hel del saker man kan plocka här, men vi gör ju inte en redovisning som vetter direkt mot de här målen. Nu kan man kritisera det här mycket, men det vill säga de här kulturmiljömålen för att vara
just flummiga. Men jag kan nog säga att det är väldigt bra för att ange riktning för arbetet. För vår del, för hela sektorn och för andra också. Och förklara vad vi jobbar med egentligen. Till exempel det här med bevara, använda, utveckla. Det hette tidigare bevara och försvara. Det signalerar något helt annat. Det signalerar en defensiv attityd. Bevara, använda, utveckla, koppla till frågor om hållbar utveckling. Där kulturarvet är en del i den hållbara utvecklingen. Faktiskt för att man ska kunna bevara måste man använda. För att man ska använda måste man utveckla. Och utveckling och användning är alltså en strategi för att kunna bevara. Det är så på så sätt vi kan faktiskt göra det begripligt för människor vad det handlar om. Så de har en väldigt stor betydelse de här faktiskt när det handlar om att tala om vad vi gör och varför vi gör det. Gör det begripligt och motivera andra att jobba med det. Så att det är viktiga ledstjärnor vill jag nog säga i det arbete vi bedriver. Oj! Ska vi se där? Det var en bild som försvann där så jag. Jag har pratat i bilden som är efter den här, men före den. Ja, ja. Det gick tydligen bra ändå. Arbetet framåt handlar om att faktiskt utveckla vårt arbete. Att ta fram våra bedömningsgrunder och våra indikatorer kan man säga. Vi talar mycket om att vi ska tala om effektkedjor. Att föra resonemang om vi gör det här så leder det till den här effekten som i sin tur leder som verkar mot målet. Vi tror att det är ett sätt att resonera. Det är också vad vi sa när vi gjorde en utvärdering 2016 när det gäller länsstyrelsens arbete. De hade då ett regleringsbrevsuppdrag att tala om hur de jobbade mot de nya målen. Att man får ta från någon typ av resonemang och hypoteser om vad man kan ha för insatser, vad som är viktigt. Och utifrån det faktiskt formulera de viktigaste insatserna och sen följa upp det hela. Men det här kan man ju koppla indikatorer till också. Det här är ett jobb som vi håller på med kan man säga. Och vi försöker att göra det tillsammans med andra också. Våra frågor är typiskt sett tvärsektoriella. Och då, när vi jobbar till exempel handlar om god bebyggmiljö, då måste vi faktiskt jobba med Boverket. Vi måste jobba med andra myndigheter för att tillsammans med dem utveckla indikatorer som de ser. Och då måste vi också få dem att förstå vad kulturmiljöfrågorna handlar om. Vi har just nu ett regeringsuppdrag, rätt sagt 10 statliga nationella myndigheter. Från Trafikverket SGU har uppdrag att ta fram strategier för sitt arbete med kulturmiljömålen. På vilket sätt de kan verka i sin verksamhet mot kulturmiljömålen. I den dialogen vi har med dem pratar vi ganska mycket om vad det här innebär, kulturmiljömålen. Och vi tänker oss att tillsammans med dem kunna ta fram indikatorer i det fortsatta arbetet. Vi tänker också att miljömålssystemet är intressant i det här sammanhanget. Det är ett befintligt system som vi faktiskt också kan ta fram inom ram för det vissa indikatorer som vi kan använda i vår uppföljning och vår redovisning. Men, och vi behöver också, för att klara av det här, utveckla vår egen kompetens i myndigheten. Det här är ganska komplicerade frågor faktiskt. Och för att citera inledaren, vi kommer att misslyckas, men vi kommer nog att misslyckas på ett bättre sätt efterhand förhoppningsvis helt enkelt. Så att vi kommer aldrig nå riktigt fram med den här sortens mål. Men vi kan nog faktiskt komma en god bit på vägen för att ge regeringen ett bättre underlag för redovisningen till riksdagen. Tack. Stort tack till Knut Wegbull. Då lämnar vi ordet till Finansdepartementet och Kristina Patron. Ja, tack så mycket. Jag vill gärna börja med att upprepa det som Anna Wagman-Kåring sa här inledningsvis, nämligen att resultatredovisningen det är en grundbult i resultatstyrningen som alltjämt är den centrala styrformen i staten. Det innebär att styrningen ska fokuseras på att få ut så mycket effekter som möjligt med de resurser som finns till förfogande och ifrån att ta de mål som riksdag och regering har satt upp för verksamheterna. Och resultatredovisningen är ju ett viktigt medel för uppföljning av detta. Jag tycker det är väldigt viktigt att riksdagen, det är otroligt viktigt faktiskt att riksdagen ägnar sig åt att granska detta. Resultatredovisningar, det är en del, i regeringskansliet är det en del av budgetprocessen. Och det är budgetavdelningen som ansvarar för att ge ut riktlinjer för hur resultatredovisningarna ska utformas i budgetpropositionen. Det är också budgetavdelningen som ansvarar för hur de förordningsbestämmelser ser ut som ställer krav på myndigheternas resultatredovisningar till regeringen.
Och det är i egenskap av det som jag är här som talare idag. Och det arbete som vi gör, det har skett ifrån två håll. Det har skett och det sker från två håll. Det handlar både om då resultatredovisningarna till riksdagen i budgetpropositionen och myndigheternas, hur ska vi få in ett underlag så att säga, från myndigheterna som är ändamålsenligt. Om jag börjar då med budgetpropositionen. Budgetchefen ger ut riktlinjer, som jag sa, och de ska återkomma lite hur de ser ut. Det har också skett, som det verkar ändå ha fått uppmärksammats här på ett positivt sätt. Det sker ett intensivt utvecklingsarbete också i regeringskansliet på alla departement. Arbetet med resultattexterna bedrivs under våren. En stor del av våren lägger man ner tid på det. Och den här beredningen är bakåtblickande, så i huvudsak så... beredningen också av texterna sker före sommaruppehållet i huvudsak, medan augusti och september då ägnas åt politikens inriktning och budgetförslaget, de framåtblickande delarna. Det kan vara bra att känna till om man vill påverka innehållet här i budgetpropositionen, hur det här tidsmässigt ligger till. Dialogen med riksdagen har utvecklats, både informellt har det varit mer dialog de senaste åren, men också formellt genom att alla utskott i sina budgetbetänkanden nu behandlar och återkopplar på regeringens resultatredovisningar. Jag kan också återkoppla till att finansutskottet, som har ett övergripande ansvar här i riksdagen, de tog 2012, då tog kansliet satt igång och inrättade en arbetsgrupp med tjänstemän både från regeringskansliet och riksdagen. Och jag tror det fördes dialog även på politisk nivå i vissa utskott. Och det arbetet ledde till fram till vissa förbättringar på vissa områden. Och sen har vi försökt att vartannat år ha ett sånt här intensifierat arbete där vissa, det är olika departement, deltar olika gånger. För att hela tiden hålla uppe förändrings- och utvecklingsarbetet. Men vad har vi gjort då under senare år som alltså syns nu i budgetpropositionen? Det är helt enkelt att det finns en enhetlig struktur. Alla utgiftsområden redovisas enligt samma struktur så att man ska lätt hitta och känna igen sig. Egentligen följer strukturen det här som Anna redovisade som verksamhetslogik. Man börjar med målen. Det var inte helt tydligt för vilka mål hade riksdagen beslutat om. Nu är det väldigt tydligt både vilka som är beslutade och när de har beslutat, så att man kan gå tillbaka och se vad som låg till grund för målet. Och sen kommer resultatredovisningen som då är uppbyggd där man först ska redovisa indikatorer och andra bedömningsgrunder, själva resultatet och sen analys och slutsatser då. Sen kommer politikens inriktning, kan jag säga här. Den ligger i inledande del på kulturområdet. Och sen kommer budgetförslaget. Det finns inga krav på hur underliggande rubriker ska struktureras. Det är någonting som tas upp i rapporten, att man tycker att det olika, skiljer sig mellan områdena. Men där har inte, det finns inga riktlinjer för det, utan där får man ha en dialog med sitt departement. Kravet är att det ska användas rubriker och de ska vara beskrivande. Det är två områden som är i fokus när det gäller resultatredovisningarna. Dels är det ju klart budgetlagens krav, resultat ifrån att riksdagen beslutade mål. Det låter självklart, men att göra det i praktiken är inte lika lätt. Men tanken är att det ska verkligen vara en röd tråd från urvalet av indikatorer till genom resultatet då, och sen till analysen, och fokus ska vara då på måluppfyllnaden. Sen är det ju också karaktäristiskt för budgetpropositionen naturligtvis, det gäller ju för hela, att den ska vara ett underlag för riksdagens ställningstagande om själva budgetförslaget. Vad är det för vilka, var ska resurserna satsas nästa år? Och för resultatredovisningens del så handlar det om att bedöma då hur statens insatser har påverkat.
vilket oftast är det svåraste som har nämnts här, att det är bara, det är ju många, man verkar ju i en verklighet där statens insatser är bara en del av alla faktorer som påverkar det här området. Men det är ändå så att det är fortfarande ändå en viktig del. Utgångspunkten för de resurser och insatser som görs, de lagar som skrivs, de myndigheter som inrättas, det är ju att det ska ha en påverkan på det som regering och riksdag vill uppnå ute i samhället. Och då behövs det självklart då uppföljande analys av detta. Så det ska göras. I budgetpropositionen tenderar det att smygas in en hel del annan, eller i resultatredovisningarna, annan information som inte har resultatfokus som vi ser det. Och det ska man försöka hålla nere helt enkelt. Där finns mer att göra. Och det här är en lista då på hur riktlinjerna utvecklas nu under senare år. Just den här punktlistan med indikatorer. Ja, först har vi ju målen, men sen kommer ju indikatorerna. Och målen är ofta, som sades också här, de är ofta övergripande, visionära, handlar om önskade tillstånd som ska uppnås. Det blir ju då väldigt centralt vilka indikatorer och andra bedömningsgrunder som man använder sig av. Det är där, det är beroende på vad man väljer där, det är där resultatfokuset hamnar. Så jag tycker det är väldigt bra i den här rapporten, och det är viktigt att det diskuteras hur man väljer så att säga följa upp. Vi noteras kan också att vi har valt att inte fokusera på att försöka formulera om alla mål, utan vi fokuserar på att följa upp. Uppföljningen skapar kunskap. Det är ju det som är hela syftet med den. Kunskap för att politiken ska kunna bedrivas på ett ändamålsenligt och effektivt sätt framöver. Med den kunskapen så kan man ju iterativt kan man säga diskutera också målformuleringen naturligtvis. Men det ska vara fokus på resultat och effekter istället för aktiviteter och insatser. Naturligtvis måste även, alltså de insatser staten har gjort behöver ju också redovisas, men det är ändå fokus på vad det har lett till. Tidsserien har blivit längre, framförallt i diagram. Kravet är att det ska vara minst 10-åriga tidsserier för att man ska kunna se. Det är oftast lite meningslöst med en 3-årig tidsserie. Sen försöker vi också jobba med att försöka koppla hur resultaten har utvecklats i förhållande till de resurser som har förbrukats, anslagsutvecklingen. Och där finns det mer att göra, och det är ett svårt område. Slutligen vill jag nämna också att all statistik är uppdelad på kön. Vi jobbar med jämställdhetsbudgetering, så det är en viktig del av att inte bara att statistiken är uppdelad på kön, utan att analyserna görs också för det, utifrån hur män respektive kvinnor påverkas. En riktlinje som inte syns hade med det att utgiftsområdet, om det är indelat i flera områden, så bör man göra en sammanfattande inledning som om resultat och måluppfyllelse, vilket man har ju gjort här på utgiftsområde 17 som har så många områden. Så det är helt enligt riktlinjerna, sen att det är svårt att göra det och kan förbättra säkert, men det är i enlighet med riktlinjerna. Avslutningsvis, myndigheternas resultatredovisning. För att vi ska kunna göra en bra resultatredovisning till riksdagen behövs också ett bra underlag från myndigheterna. Årsredovisningen är bara en del i det. Det finns mängder med statistik och utredningar och forskning och annat som också tas tillvara. Men ändå, vi vill ändå ha ändamålsenliga årsredovisningar. Och här kommer hela den här paragrafen som är ny nu. Men det jag ska tala om det är egentligen att det finns nu ett tydligt syfte med årsredovisningarna som gör att det är fortfarande så att myndigheterna har stora felskador och utformar sin resultatredovisning. Men med tanke på att det här ska vara ett underlag för regeringens bedömning av resultat och genomförande av verksamheten. Ett nytt krav att vi ställer krav på analys och bedömning av resultaten. Det har inte funnits tidigare. Och det är ju ett nedtonat, kravet på prestationsredovisning har tonats ned till förmån för effekt, eller då kallar det för resultat.
Nu är det första gången, det här börjar gälla 1 januari 2019, så att det blir första gången i de årsredovisningar som lämnas för 2019, alltså nu i februari 2020, som de här bestämmelserna tillämpas. Så vi kommer att göra en uppföljning av hur det ser ut nu på vilken effekt det har fått. Sen tänker vi inte att allting ska bli perfekt första året, men det ska ju ändå ha skett en utveckling. Och allra sist här nu kan jag nämna att vi varje år ju ser ju över riktlinjerna för resultatredovisningarna. Det gör vi så här års. Vi håller på här fram till jul egentligen med det. Så att de iakttagelser som redovisas i kulturutskottets rapport är värdefulla för det arbetet. Det kommer vi att ta tillvara. Tack så mycket. Tack så mycket, Kristina. För er som har programmet framför er så ser ni att vi inte har hållit exakt de delmålen som vi hade när det gäller tidsmarkeringar för de olika. Det beror helt på mig. Men vi har i alla fall som för avsikt att hålla slutmålet, det vill säga att det ska vara klart klockan 11. Fram till det så har vi nu utrymme för lite frågor. Och jag lämnar första ordet till Annika Engblom från Moderaterna. Tack så mycket, presidiet ordförande, och tack föreläsarna. Man har 1000 frågor egentligen, för att det är ett komplext område och väldigt skilda föreläsningar, olika intressanta. Men jag ska hålla mig till en fråga, och den kanske är av lite fyrkantig karaktär, men icke desto förty. Även om de granskningarna, framförallt Riksrevisionen och den som är gjord då av kulturutskottet, har hand om så att säga, myndigheternas resultatredovisning och så att säga, regeringens styrning av budget och så vidare av sina myndigheter, så är det ju också så att riksdagen är ju också, har ju till uppgift också att granska regeringens arbete, oberoende regering och sammansättningar och så vidare, eftersom vi syvende och sist är den som står bakom budgeten som lämnar oss och kommer ut till respektive myndigheter och olika samhällsfunktioner. Jag funderar över, eftersom jag har en fot i konstitutionsutskottet också, den granskande riksdagens granskning av regeringen. Och då tänker jag framförallt på Anna och den frågan kring tillgänglighet som du hade uppfattat som en brist i redovisningarna. Det är ju en, om man tittar på regeringsformen, paragraf 2 exempelvis, så är det just det här med tillgänglighet är ju en av fundamentan egentligen i regeringsformen. Kopplingen egentligen till det här arbetet, till den regeringens, jag vill säga, riksdagens styrning av regeringen också via exempelvis konstitutionsutskottet, förutom det som vi alla har i uppgift från utskotten i sitt utvecklingsarbete. Har ni funderat någonting på det i det arbetet som rapporten utmynnar i? Anna, svar. Ja, jag är inte säker på att jag uppfattade frågan riktigt. För det vi gör här är ju att riksdagen tittar på regeringens redovisning till riksdagen. Och att följa upp då att har regeringen angett tillgänglighet som en bedömningsgrund eller ett mål, så ska de också följa upp det på ett korrekt sätt. Så att... Jag ska förtydliga mig. Har ni i det, jag ska säga, utifrån konstitutionsutskottets granskningsarbete, det vill säga också det är en uppgift som konstitutionsutskottet har att granska inte regeringsformen, har ni tagit hänsyn till regeringsformen i detta eller bara budgetredovisningsarbetet? Förstår du mig bättre då? Nej, vi har utgått från budgetlagens krav i det här arbetet, så att vi har inte vidgat det mer än så. Det var det uppdrag vi fick från uppföljningsgruppen inom kulturutskottet. Så vad det gäller själva frågeställningen, så får du fråga gruppen om hur man valde upplägget, så att säga. Tack så mycket. Lämna ordet till Angelica Bengtsson, ledamot från Sverigedemokraterna. Tack så mycket. Även jag vill tacka för den väldigt intressanta föredragen som jag fått här idag. Min fråga gäller de områden som inte har de tydliga målsättningarna och de resultatgrundande indikationerna. Hur uppfattar ni som är utanför det ert sätt att driva er verksamhet? Är det svårt? Behöver ni förtydliganden? Och
hur arbetar ni med att ha så tydliga målsättningar? Det är min fråga. Tack. Var den ställd till någon särskild eller det? Nej, till någon som känner sig manad att fråga eller svara på frågan kanske. Jag tror att Knut Weibull från Riksantikvarieämbetet känner sig manad. Varsågod. Den där. Ja. Ja, men det ligger väl lite grann i att vi försöker själva inom ramen utifrån de här målen förtydliga vad vi kan göra, vad vi kan göra för viktigaste insatser, vad vi kan ha för tankar om vad som kan leda mot målen. Och det är väl det arbete som vi, som jag talar om, att vi inleder, eller rätt sagt, det har ju pågått hela tiden, vi intensifierar manliga ändringarna i förordning om årsredovisning och budgetunderlag. Vi måste göra det, för vi måste på ett tydliga sätt visa hur vi jobbar mot målen och det vi gör går mot målen. Det är väl det svar jag kan lämna. Tack så mycket. Angelica Nöjd. Varsågod. Så om jag uppfattade rätt så känner ni att ni själva måste tydliggöra de otydliga målsättningarna som ni får. Är det rätt uppfattat då? Helt korrekt. Vi räknar inte med att regeringen ska ge oss tydliga. Möjligtvis man kan ha en dialog om bedömningsgrunderna som man kommer att ha naturligtvis. Men i övrigt räknar vi att vi får hitta på det där själva. Ja. Tackar. Per Lodenius, ledamot från Centerpartiet. Tack så mycket och tack för de här föredragningarna. Jag hade förberett en fundering, en fråga som jag hade tänkt ställa till riksrevisorn Helena Lindberg. Men jag vill passa på också att frågan också kan ställas till professor Roger Blomgren i det här fallet. Och då handlar det som sagt om armslängds avstånd. Det här är en praxis som har vuxit fram. Jag förstår det rätt. Och det här med armslängds avstånd är någonting vi gärna använder också i den politiska debatten. Och sen så använder vi den här armen och slår på varandra sen också mellan partierna. Men en praxis som har vuxit fram måste också betyda att det fortsätter att förändras. Och kan man se en förändring eller attityd då gällande det här med armslängds avstånd över tid? Både tillbaka men också att om det har skett någon snabbare förändring nu. För det här är någonting som också lyfts mer och mer i media och styra denna offentliga konsten och så vidare på det här sättet. Så kan man se om den här praxisen ändras över tid och speciellt under den här senaste perioden. Och i sådana fall också den här debatten som då finns trots allt. Att vad påverkar också i utvärderingarna och även om det bara är en praxis så kan man då även ta upp det i utvärderingar på den sidan. Tack. Helena Lindberg. Tack för frågan. Vi uttalar oss ju bara om den granskning som vi har gjort. Någon annan tidshorisont har vi inte. Och jag vill också lägga till väldigt tydligt då att Riksrevisionens uppdrag omfattar den statliga verksamheten. Så vi granskar till exempel inte kommuner. Så med det sagt så kan vi väl säga att det vi har sett under den tidsperiod vi har granskat, det här fungerade väl och det finns en god kunskap och kännedom om principen om armslängds avstånd. Tack. Jag lämnar också ordet till Roger Blomgren. Jo, armlängds avstånd, det är ett ganska nytt begrepp som sådant. Jag tror det kom i princip när regeringen skrev propositionen när det gällde kultursamverkansmodellen som det begreppet blev känt. Så i bemärkelse är det ju nytt, men det är inte nytt inom kulturpolitiken. Det har ju funnits där lång tid tillbaka, alltså lite på 70-talet. Så slogs det även fast i propositionerna och utredningarna just om kulturens autonomi, som det heter, att inte den fick överskridas. Så begreppet som sådant har en lång historia. Och det som nämndes tidigare också, att det är någonting som är framförhandlat. Det är ju inget teoretiskt begrepp i sig, utan det är någonting som oftast används i normativt syfte. När styr inte oss, ge oss pengar, men ställ inga krav på vad vi ska göra, lite cyniskt sett. Så har det inneburit detta. Och det har ju funnits inom många andra områden det här också. Armlängds avstånd, en del av det som man kallar public management, har ju inbyggt detta armlängds avstånd. Men staten ger övergripande riktlinjer för verksamheterna. Så är det verksamheterna själva då som hittar bästa instrument för att förverkliga målen när det gäller armlängds avstånd. Sen tycker jag det är intressant att även man pratar om armlängds avstånd i kommuner och regioner.
där finns det ingen armlängds avstånd formellt sett. Alltså på den statliga nivån har vi de myndigheter som till viss del är då så att säga fristående. De är inte heller självständiga. Men på den regionala och kommunala nivån är ju politiker både så att säga, man ger bidrag men man också ansvar för att genomföra detta. Och då tycker jag då kan det ju bli ännu mer problematiskt det här med begreppet armlängds avstånd. För armlängds avstånd som det på något i debatten så handlar det liksom om armen ner till kulturlivet. Men man har inte problematiserat, tycker jag i min forskning, kulturlivets påverkan på politiken. Så det är problematiskt men väldigt intressant forskningsbart område när man pratar om begreppen armlängds avstånd. Tack så mycket. Nu lämnar ordet till vice ordförande Vasiliki Tsubsaki, Vänsterpartiet. Tack, jätteintressanta föredragningar. Stort tack till alla. Jag hade precis tänkt fråga om armlängds avstånd, men då riktade jag en fråga istället till Knut Weibull. Och det var väldigt intressant hur du såg på de framtida utvecklingsområdena. Och jag tänker att det här med att samordna sig och försöka samarbeta med andra myndigheter. Du hade en lång lista på myndigheter som har angränsande verksamhet som kan påverka er. Och då tänker jag att det är väldigt stor risk att vi har andra utskott och andra departement på politikområden som kanske har satt upp mål som står i strid med de främjande målen som ni har fått. Kan du idag på rak arm säga något sådant mål som ni har sett motverkar kanske det som vi från kulturområdet ser är viktigt att i andra utskott eller på andra politikområden har satts upp motstridiga mål? Tack. Ja, det handlar väl väldigt mycket om den klassiska konflikten mellan naturvård och kulturmiljövård. Vi kan ju till exempel se när det handlar om genomförandet av vattendirektivet som ju var ett föremål för noggranna skrivningar från regeringen och noggranna funderingar i riksdagen. Att där har vi tydliga målkonflikter mellan att uppnå de syften som finns med vattendirektivet kontra att också klara av kulturmiljömålen. Det här är ju trots allt en fråga där det fortfarande inte... Ja, där det finns en risk för en ganska betydande förstörelse av gamla kulturmiljöer för att man ska gynna andra intressen. Så att det är ett väldigt tydligt exempel på där olika politikområden clashar helt enkelt. Och hoppas vi att den här samverkan vi har inom ramen för regeringsuppdraget att den här myndigheten, Havs- och vattenmyndigheten, ska ta fram strategier leder till en ökad förståelse för varandras områden. Men det här brådskar ju så att det är en högst brännande fråga kan man säga. Helena Lindberg. Jag tycker viceordförandens fråga är väldigt intressant för att den illustrerar vikten av att man lägger stor omsorg vid utformandet av mål. Och jag kan bara konstatera rent generellt för oss på Riksrevisionen så är det relativt ofta som vi identifierar ett problemområde utifrån att här finns en målkonflikt och därför så väljer vi att granska just den frågan. Jag satt upp mig själv på frågelistan också och skulle egentligen vilja be Finansdepartementet kommentera lite grann kring det här som har kommit upp i ett par tillfällen om att vi på kulturområdet har ganska många stiftelser och bolag som ju är en del av armlingsavstånd, att försöka att skapa armlingsavstånd men samtidigt gör det ganska svårt att styra eller ett annat sätt att styra. Har Finansdepartementet någon liksom ingång i det där som kan vara intressant för oss att höra? Jag har tyvärr inte något bra svar på det. Jag vet att det är ett område som det finns starka önskemål om att vi utvecklar och tittar närmare på. Och just för att vi inte kan använda de normala styrinstrumenten kan man säga. Eller på samma sätt på bolag och stiftelser. Och hur... Alltså det finns starka önskemål om att utveckla det området eller att få kunskap i alla fall om hur ska vi använda olika styrinstrument och ja, hur ska vi agera. Så jag har inget svar egentligen på vad som är det korrekta eller bästa sättet att göra, men att det finns i alla fall en medveten om att det här är ett område som behöver utvecklas. Tänker att ta de filmpolitiska målen så är det ju en stiftelse som har huvudsakligen ansvaret att svara på de målen. Och det gör ju hela det politikområdet ganska svårstyrt. Så att säga. Så att. Ja. Jag har också en fråga från
Lotta Finstorp, andra vice ordförande. Tack så mycket. Tack för väldigt bra dragningar och diskussioner. Jag tycker att Roger Blomgrens, när du pratade om till exempel kultursamverkansmodellen och där det är flernivåstyrning, vems mål är det som ska gälla och hur implementeringen ner till, om vi kallar det för ner till regional och kommunal nivå. Nu har inte jag läst den forskningsrapport som du har gjort, men finns det några tips till oss hur vi ska tänka där? Roger Blomgren. Ja, tips. Antingen får man ha hårdare styrmedel och säga ni får inga pengar om ni inte gör som vi säger. Eller så får man till regionerna. Eller så får man kanske backa och tänka om vad är syftet med den här reformen. Så att säga. Det ursprungliga syftet här, vad ska det leda till? Och vilka är de bästa då policyinstrumenten för att nå de här målen? Det kan ju vara exempelvis, men som sagt, det är alltid svårt med de här målen, den nationella kulturpolitikens mål om att oavsett var vi bor i Sverige ska vi ha tillgång till ungefär samma typ av kultur. Nu kan vi ju inte ha det mot de här målen som har lyst fram från speciellt från den regionala nivån sedan 74 att ge oss pengarna egentligen som vi har till de statligt finansierade institutionerna eller på den regionala nivån så att vi själva får göra någonting av vad vi vill. Alltså, från Norrbotten var det ju väldigt, man drev på 70-talet, vi vill driva den norrbottniska politiken här, vi vill inte driva statens politik. Så det är ett jättesvårt område så att prioritera den här regionala nivån, vilka mål som ska styras här, antingen det ena eller det andra. Sen kan man ju säga så här, om regionerna är så intresserade av detta så kan ju regionerna teoretiskt sett hoppa av där. Vi struntar i pengarna från staten, vi kör vårt eget race. Så det är ju inget sådär tvingande, så här finns ju många olika alternativ. Men det var ju inget bra entydigt svar. Men den är problematisk, den här frågan, får jag lov att säga. Ja. Jag är lite nyfiken på vad SKL skulle svara på samma fråga eller på den kommentaren. Men jag tänker att vi går vidare till nästa fråga istället och lämnar ordet till Roland Utbult från Kristdemokraterna. Tack och tack för goda presentationer. Jag har också ingått i den här uppföljnings- och utvärderingsgruppen. Jag tänkte ställa frågan till Helena Lindberg och Roger Blomgren. Och det handlar om det här med att mäta. Vi hörde från Helena att styrning är önskvärd inom kulturpolitiken. Och jag tänker på det här med att mäta. Det är ju viktigt, men det kan ju också ha en hämmande effekt. Generellt när ser vi problem inom till exempel sjukvården när det handlar om att man ska mäta saker och ting och så ska det prickas av och så försvinner kanske det humana, vårdande, empatiska, det där som man gör det där lilla extra för människor och så. Så min fråga är egentligen om man tar från institutionerna den dynamiken som finns i det omätbara. Vi har till exempel volontära insatser som görs och så vidare. Tack så mycket. Tack. Tack. Vi börjar Helena Lindberg. Varsågod. Tack så mycket för frågan. Ja, det är glädjande att höra att det pågår ett utvecklingsarbete på Finansdepartementet kring resultatredovisning och hur man formulerar mål. Därför att detta är oerhört svårt och mål ska helst vara smarta. Att mäta rätt saker är ju naturligtvis oerhört viktigt. Så att detta är ju den stora konsten då. Hur styr man? Konsten att styra med tydliga, mätbara, gärna tidsatta mål som går att följa upp. Och det finns inget enkelt svar på den frågan. Men om man sätter mål och mäter och kräver fel mått så att säga, så blir det ju naturligtvis problematiskt. Vill Roger Blomgren? Nej, det är en intressant fråga det här också. För på ett sätt är ju kulturpolitiken det är ett litet område. Man kämpar gentemot andra större politikområden. Och det innebär ju oftast att man då är ganska eniga inom det här området. I alla fall på regional och på kommunal nivå. Och de andra politikområden, där mäter man ganska mycket vilket resultat politikområdet ger för exempelvis medborgare och utveckling här. Och ett dilemma då, även om man tycker att det inte ska mätas, det är att på något sätt kunna förhandla med de andra politikområden.
i för sig budgetförhandlingar och säga så här, ge oss pengarna. Det går inte att mäta det vi gör, men det är någonting skönt och gott och konsten är bra. Och det kan vara så, men hur agerar man då gentemot de andra områdena som har liksom hårda data att visa på det här, va? Som skolpolitikområdet, socialpolitikområdet exempelvis. Och det kan man säga att kulturpolitikområdet har ju det här lilla dilemmat precis, att det är ganska smalt idag, att det handlar ju mycket om, tror jag, eller ja, som jag tycker i alla fall, konstnärspolitik. Det handlar inte så mycket om kulturpolitik i sig, det handlar inte så mycket om vad det ska leda till, och det handlar inte så mycket om de som går på kulturpolitiken eller varför de gör det här, utan jag har gjort någon reflektion någon gång att det är ungefär som att skolpolitiken skulle enbart handla om lärarnas ve och väl, fast skolpolitikområdet är ju så mycket större, eller försvarspolitiken enbart handlar om officerarnas ve och väl. Men det är mycket större politikområden, och det här är ju ett dilemma för det här politikområdet, att få den här, tror jag, större samhälleliga legitimiteten. Och för att nå det, så det tror jag också det som ligger bakom, att man måste mäta och visa då att man är nyttig här på något sätt. Tack så mycket. Lauren Reda, Socialdemokraterna, tredje vice ordförande. Tack så mycket, ordförande, och tack till alla föredragande och alla deltagare här idag. Vi har ju på något sätt uppvisat, i alla fall från kulturutskottet, att vi har ett intresse över både resultatmätning och målstyrning. Och om man har jobbat inom de andra politikområden och hamnar i kulturutskottet, så inser man ju ganska snart att detta är ett mycket annorlunda område, på så sätt att det finns tydliga nationella mål, det finns delmål på respektive område, och man måste också börja fundera politiskt över vad vill man egentligen åstadkomma på det här området. Jag skulle nog kunna, en personlig erfarenhet av ett år är ju någonstans att de målen som finns inom ramen för kulturen har ju en väldigt nära koppling till politisk ideologi. Vad vill man åstadkomma med kulturen egentligen? Till skillnad från kanske de andra politikområdena, där man någonstans måste landa i slutsatsen att inom ramen för sjukvården ska människor bli friskare. Inom ramen för utbildning så ska vi säkerställa att barn och unga får en god utbildning för att kunna både vara anställningsbara men också få tillgångar till hälsa och liknande i framtiden. Men jag tänkte fråga lite just kring det här, att är det ett problem för politikområdet i sig att det är så politiserat? På så sätt att politiken har ett ideologiskt intresse också på kulturområdet. Och frågan riktas ju förstås till Roger Blomgren. Ja, att det är för ideologiserat. Det jag kommer fram till, det är ju nästan tvärtom. Att det inte är så stort, att det inte blir så stora så att säga, partipolitiska konflikter inom det här området. Det har hänt lite de senaste åren, men annars, och det har ju, tror jag, till viss del att göra med det här armlängds avstånd, kulturens autonomi. Och vad jag tycker är det att politiker tar för lite plats i kulturpolitiken generellt sett, och vågar visa det här vill vi med kulturpolitiken. För när man har intervjuat, eller jag har intervjuat politiker för några år sedan, så var man lite rädd för att göra detta, för man vill absolut inte hamna i stolen i kulturnyheterna, utmålas som kulturlivets fiende eller massakeras på DNs kultursidor. Så här finns ju lite ifrån politikens sida, tror jag. Man vågar inte riktigt här ta den här konflikten och visa med hela handen, till skillnad från andra områden. Det var i alla fall den intryck jag fick när jag gjorde intervjuer med kulturpolitiskt aktiva människor. Ja. Eller kulturpolitiskt aktiva politiker, givetvis. Då, tack för det. Då vill jag passa på att sända ett varmt tack till alla som har varit här och alla som har bidragit, och ni som ställt frågor, och ni som gett svar, och ni som har deltagit i arbetet med den här produkten som vi har diskuterat, som har blivit väldigt uppmärksammad i riksdagen men också i andra delar av samhällsdebatten, och det är vi väldigt glada för. För er som undrar så finns den här tillgänglig på nätet. Där kan man också se det här seminariet om det är någonting som man tycker att man missade eller vill se en gång till, och så går det att återuppleva där. Nu undrar ni förstås hur kulturutskottet tänker arbeta vidare med detta, och det tänker vi återkomma kring. Vi kan väl konstatera i alla fall att vi har fått en hel del ny insikt under den här dagen. Det är mycket som fungerar bra, mycket som skulle kunna fungera mycket bättre. Vi har väl fått en ökad medvetenhet kring politikområdets dilemma och möjligheter genom det här arbetet. Och vi har väl också fått en väldigt mycket mer kunskap
utifrån det här samtalet som vi har haft idag. Så att vi, det här tar vi med oss i vårt fortsatta arbete, och det kommer säkert att också till departementet, både kulturdepartementet och finansdepartementet, att märka så småningom. Men stort tack för idag, stort tack för era bidrag och för ert intresse, och nu tackar vi för detta.